Det är fredag. Skolan är över för stunden och du tänker inte plugga i helgen. Du har övertalat dina föräldrar att du behöver pengar för distanskurser. Men du ska egentligen ha den ultimata tentafesten. Så för det behöver du drinkar. Låt oss testa några. Först ut, Bloody Mary. Den amerikanska stoltheten. Börja med tomatjuice. Krydda juicen. Placera tomatjuicen i ett glas. Tillsätt nu din finaste vodka. Helst rysk, gjord på råg. Eller varför inte din morfars onämnbara vätska som din familj beskyller hans Alzheimers på. Näst ut, Irish Coffee. Den irländska punsen. Börja med att koka upp lite kaffe, helst en kraftig böna. Häll i whiskyn, helst en lång lagrad irländsk. Toppa av det hela med lite vispad grädde. Sist, men inte minst, Long Island Iced Tea, firma festernas drink. Denna drink använder sig av alkohol från hela världen, så mixa ihop en blandning av vodka, tequila, gin, fin vit rom. Runda av det hela med cola och en citronskiva. Du kan nu kalla dig en riktig bartender, eller snarare fritidspedagog. Inse att du inte betalat elräkningen den här månaden. Stryk det. Du är blind.